Sen cirka en månad tillbaka driver det kommunala fastighetsbolaget KBAB i samarbete med Arbetsförmedlingen och Kompetenscentrum i Köping ett projekt som går under namnet Innanförskapslinjen. Projektet handlar om precis vad namnet antyder. Att få människor i utanförskap att komma i innanförskap, alltså in på arbetsmarknaden genom praktik. Bakgrunden det är ju att man står utanför av någon typ. Det kan vara att man har ett handikapp, man kan vara nyanländ, man kan vara ungdom som inte har klarat av skolan och behöver en ny start helt enkelt. Så att, den stora tanken är att ge människor chansen. Projektet i sig är viktigt för våran del. Och lyckas vi med resultatet så kommer det också bli lyckat för Köping. Mousab Alhabbas kommer ursprungligen från Syrien där han utbildade sig och även jobbade inom turistnäringen. Men sen kom kriget 2011 och han var en av många miljoner människor som tvingades fly sitt hemland. Sverige var mycket snäll med oss och accepterade oss och jag fick allt. Jag har klarat mig i svenska och engelska grund. Och sen jag har ändrat mitt intyg som står i turistnäring som gäller här nu i Sverige. Men jag hittade inget jobb faktiskt om den. Men jag hittade andra jobb. Jag jobbade i Sala kommun som äldreboende. I äldreboende jobbade samma städare i Steam Hotel i Västerås. Och nu det är här. Ja, genom Arbetsförmedlingen kom Mousab in i projektet och har nu gjort en och sammanlagt 2 månader som praktikant hos KBAB som fastighetsskötare. Jag visste ingenting i början och jag började med min ledare som heter Semihad. Och sen hon svarade på alla frågor som jag ställde till henne. Hon visade mig hur man jobbar, hur man ska göra den. Jag undrade om många saker. Hon svarade på allt, hon var mycket snäll. Och jag önskar alla att de ska vara samma henne, mycket snälla. Och de hjälper oss, förstår du, som vi börjar, ni börjar och så. Och hans handledare, Semihat Salic, kommer själv till Sverige från Serbien. Och hon har idag jobbat 8 år som fastighetsskötare hos KBAB. Är det en bra möjlighet när man kommer då och vill in på arbetsmarknaden att man liksom får lite erfarenhet och arbetslivserfarenhet? Ja, det tycker jag. Att de ska komma fram och börja jobba någonstans och så där. När du själv kom till Sverige, fick du jobb på en gång eller hur såg det ut för dig? Nej, inte på en gång. Först vi väntade på uppehållstillstånd vi har fått och sen jag fick jobb. Jag hade små barn. Sen när barnen började på dagis, min man började jobba. Sen jag jobbade också. Jag hade praktik bara 4 veckor och sen började jobba. Vi har ju vårt ägardirektiv från kommunen. Vi är kommunägt så att bygga samhällen. Och det här är ju en oerhört viktig fråga. För hela kommunen och inte minst för oss att få människor i sysselsättning. Man börjar med en bostad. Man måste ha en bostad för att komma in och där är ju vi först på plan i stort sett. Så det är väl därifrån den kommer. Våra ägare har sagt ni ska vara med och bygga samhället i Köping. Vi gör en tolkning på hur vi kan bidra egentligen. Ja, projektet innebär alltså att KBAB erbjuder praktikplatser inom olika yrkesgrupper inom sin verksamhet. Men också att ge praktikanterna bättre kunskaper om bostadsmarknaden, boendet och fastighetsförvaltning. Efter avslutad praktik kan Köpings kommun erbjuda fortsatt utbildning via kompetenscenter så att praktikanterna ska bli anställningsbara inom det yrke man praktiserat i. Jag planerar att vi ska börja rondera först, plocka skräp och sortera, kolla alla 2 stugor. Klippa häckar och klippa gräs. Det finns många saker faktiskt som man kan göra som bostadsskötare. Och man kan trimma, ta bort ogräs och klippa växt med hacksax och många jobbiga saker. Men om man tycker om natur och jobba utom den outdoor. Uteplatser och så här och tycker om naturen och jobbar i miljö och så här. Det är mycket skönt, mycket bra.
jobb. Planen är att projektet initialt ska drivas under ett år. Därefter ska det utvärderas vad som är bra och vad som kan göras bättre. Om det blir en permanent del av verksamheten återstår att se. Men Thomas är övertygad om att KBAB i alla fall kommer att fortsätta ta in praktikanter. Och han ser det heller inte som uteslutet att några även kan komma att anställas hos KBAB. För resultatet efter bara en månad är gott. Ja, vi är oerhört nöjda och positivt överraskade. Man är ju alltid orolig över hur saker ska gå och att det ska ta mycket kraft och energi, för vi lägger ju en del resurser på det. Men jag ska nog säga att vi har fått väldigt mycket energi och positiv energi in i företaget också. Nya människor, andra relationer som gör att vi också växer som företag. Det måste jag säga, även fast det bara har gått en månad. Dina drömmar så att säga då, vill du tillbaka till besöks- och turistnäringen? Jag önskar mig ibland tillbaka, men jag trivs nu här bra, så om jag kan utveckla mig, samma branschen, samma allt, varför nej? Jag tycker om faktiskt. Det är roligt jobb, man jobbar många saker, inte bara en sak, och det finns många årstider och varje årstider har ett saker, förstår du, som man kan göra. Och det är roligt, man bestämmer själv om man ska börja, hur man ska börja, var ska man börja, så här. Det är roligt.